Då spelar nummer 13, Melker Ljungström, utvisar 2 minuter för hockeytiden 4:16. Bortaledningen med 0-1 genom nummer 15, Hebbe Englund, utan sist i den 4:44.
Återstår en minut av första perioden. Thank you.
offside. Sollentuna reducerar till 1-1 genom nummer 22 Martin Berglund, assisterad av nummer 33 Vincent de Alencar. Tiden 29 sekunder. Thank you.
Thank you.
Varbo spelare nummer 8, Alfons Bergman, utvisas för crosschecking 2 plus 2 minuter. 4-9-21. Sollentunas spelare nummer 8, Edvin Myrstad, utvisas 2 minuter för trycket. 4-11-17. Mål! Bra, Marcus! Sollentuna är fulltaliga. Varbo är fulltaliga.
Offside. Det återstår 2 minuter av andra perioden. Lag hos spelare nummer 21, Linus Jansson, utvisas 2 minuter för hockey. Direkt 18-12. Come on.
avslutade matchen mellan Sollentuna och Valbo slut. Den slutar 1-1 efter periodsiffrorna 0-1.